okay? Not falling out. Makes a mess. Yeah, it makes sense, yeah. Our ball. Our ball. Our ball. Our ball. Our ball. Hey, Yoni, I'll come and join. Y'all don't know. Y'all don't know. You don't know. You don't know. Yeah, ball. Sure. Ah! Wow, ball, man! Wow! Yes! What the fuck are you doing? Wow! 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 Man, I'm in a mink tube! Don't keep it Wow! Fitta var det! Nedförsvägen var ju värre. Ja men Loki alltså. Jävlar! Ja men jag har hållit den. Men grej, det var inte så sjukt ändå eller? Ja men du vet. Jävla utsikt man har ändå. Jävlar! Det var jävligt skönt alltså. Jag tycker dock att på, vad heter det? Skjuter som var på Liseberg förr. Den var värre, den var värre. Vi kör en gång till så skriker vi som fan. Ja, alltså in åt helvete. And you go boys! And perfect! Yeah. You wanna go one more? Yeah. €10 each to go again. Yeah, perfect. Just so you know.